alltså som bolag så startade 1924. Och det innebär alltså att vi har 100-årsjubileum här inom ja, 4 år. Alltså hela Radiator, vi är väl det äldsta installationsbolaget då, som är fortfarande privatägt. Och det är ju fantastiskt. Det är jättekul. Vi är mellan 450 och 500 anställda. 20-talet finns vi. Alltså det går ju som ett band egentligen från Göteborg kan man ju säga. Det går från Göteborg och Uddevalla då.